Nu är det 3 minuters vila. 3 minuter. Passa på att njut. Jag har precis kommit ut till den stora vägen. Och kör man vänster där så ser ni faktiskt Cameron. Några kilometer vänster. Vi svänger vänster. Och nu har vi Cameron rakt framför oss. Inga kurvor. Det är ingenting som stoppar oss. Det är till och med lätt utför. Vi snackar kanske 3 meter i skillnad utför på de här sista 4 kilometerna. Det kommer ta oss 5 minuter. Vill man, det var ner med huvudet, tänka igenom den sista intervallen för sig själv. Hur ska man agera? När ska man ställa av dem? Och vad krävs det? Ska jag gå i början? Ska jag gå i slutet? Ska jag grilla dem längs hela sträckan? Eller ska jag spurta om de sista 100? Alla har sin egen filosofi, sin egna muskler. Man vet vad man kan, man vet vad man kanske är sämre på. Antingen utnyttjar man det man är stark på. Är man stark spurtare, då spurtar ni slutet. Eller är man stark spurtare, då får man tidigt och grillar och försöker utveckla sina svaga sidor. En minut kvar. Ni ser märket där framme. Det är 2 vita linjer längs asfalten. Korsats här. Det är några 100 meter kvar dit. Vi rullar sakta tillsammans dit. Sen får vi se vad som händer. Det är någon som går tidigt. Det är någon som längst bakom. Det är bara ni som vet hur ni själva tänker. Ta en sista klump vatten. Torka bort lite svett. Och ta några djupa andetag. Och jag vill i alla fall i början att alla sitter ner. Det är så här kan man säga regeln. Ställer man sig upp, då kommer man inte ner igen. Sen om man ställer sig upp när man vill. Vi kör 5 minuter. Kommer här. Ah, det bara går, det bara går, går, går. Nu kör vi. Sista 5 minuterna. Och nu behöver man inte trampa i takt i musiken. Hitta ett eget tempo. Jag gillar när det går fort. Jag har högt tempo. Är man en långsam gillare kan man trampa långsammare. Och just nu ska alla ha med upp till benen. Annars är man omställd där borta. Är det inte jobbigt så blir det på. Ja, det här är det sista vi gör. Det är 4-15 kvar. En stor klunga kommer samla till Cameron. Det är fint väder, det är 14 grader i luften. Och i refrängen, det ska vi inte lägga på, men vi ska öka tempot. Refrängen kommer här. Öka tempot. Bra! Tryck på! Och man får ställa sig upp precis när man vill. Men då sätter man sig inte ner för sin mål. Ja, bra, vi släpper den där lilla fartökningen. Kommer tillbaka. Ja, det går fort nu. Det går jättefort. Vi måste lägga på. Valfritt. Bara lite, lite. Jag tycker vi kryper ihop och blir lite mindre. Vi tjänar på det här, jag lovar. Och i refrängen kommer. Då ska vi trampa fortare igen. Jag är beredda. Vi ökar tempot. Nu. Aj, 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 kör.
halva låten gjord. Fortsätt med det höga tempot. 15 till. Bra. Vi kan sätta oss upp lite större. Alla har nästa matchfot. Nej, fortsätt tryck på. Det går lite långsammare. Ingen har tagit initiativen. Ingen har ställt sig upp. Det är lite avvaktande. 2 minuter kvar. Det är nästan 2 kilometer. Ah! Vi har en som ställer sig upp. Antingen ligger i tillväxten. Eller så ställer man sig upp. Valfritt. Antingen ökar tempot. Eller så lägger på mer. Eller så ställer ni upp. Jättebra jobbat! Ja, lägger bakom, lägger bakom! Och det vill jag! Alla lägger på! 1 centimeter! Kryp ihop! Eller ställer upp! 1,20! Det är 1 kilometer kvar! Titta upp! Ja, vi är snart där! Vi är snart där! Ja, det är snart dags att ställa sig upp. Det är andra också. Jag ställer mig upp nu. Det gör ni när ni vill. 1 minut. Knappt. Vi lägger på. En sista gång. Har ni en valfri tempo. En fri fart. 30 sekunder. 25. Yeah.